kontor är. Idag ska jag visa er hur man byter glas på I60. Genomförandet är detsamma på I50. Så häng med! Att byta glasen är enkelt och detta är verktygen du behöver. En tång, insektsbits nummer 4 och torksbits nummer 20. Vi börjar med att demontera sidoglasen i en låskrok nere och i en låskrok uppe. Sidoglasen sitter fast med två sprintar som är enklast att ta bort med en tång. Sen gör vi samma sak med det andra sidoglaset. För att byta frontglaset börjar vi med att trycka in låskrokarna. Håll emot luckan så inte den bara far upp. Handtaget tar vi bort som sitter fast med två skruvar. Använd insekts 4. Nu är det dags för glashållaren. Den sitter fast med 4 skruvar, torx 20. Innan ni skruvar ut sista skruven, var noga med att hålla i glaslisten så att inte glaset faller ner när allting är löst. Ta bort den nedre glaslisten och dra ut glaset ur den övre. Då är det dags att sätta dit de nya glasen och enklast är då att göra så här. Dra ner luckan och montera dit sidoljusen. Låt sidoljuset vara öppet så att inte luckan glider upp igen. Samma sak med det andra sidoljuset. Sätt det på plats och sätt i sprintarna. Då ska vi montera alltihopa igen och vi börjar med att öppna upp låskrokarna till sidoljusen. Sen ska vi föra in det nya glaset på plats. Var noga med att sidolisterna kommer innanför den övre glaslistens kant. På detta viset. Håll i glaset. Stäng sidoljusen och lås. Glöm inte att hålla frontglaset på plats. Och så för vi upp luckan. Den nedre glaslisten ska komma utanför sidoglaslisterna. Återmontera de 4 skruvarna. Men skruva inte åt dem ännu. Sätt tryck på glaset med hjälp av den nedre glasvisten medan du spänner skruvarna. Det är bara handtaget kvar och det monteras ju där det satt innan. Då var vi klara och jag tackar för mig. Hej!